det där riktigt bra. Över till mål. Och det är mål i Roma. Tredje målet i mål. Malte Strömvall i sin Frölunda debut rundade kassen och forcerade in 3-1. Samspel här uppe. Och motståndaren blockar Nilsson. Och där är skott i mål. Oskar Lindberg. Enna, så täckte Mörnäs. Boxar för en håll på utsidan. Läppistö. Omar tar skottet! Och Lund!